Ja, en väldigt god förmiddag på er allihopa där hemma, eller var ni nu sitter och kollar på fotbollskameran.se. Det här är Wien. Det ser väldigt ut som vi sitter här i någon sorts djungel här bakom oss. Men vi är i Wien, nästan mitt i stan, och vi avvaktar i denna sändning framförallt den svenska startelvan som ska släppas inför Sveriges möte, öppningsmötet i EM-kvalet mot Österrike här borta på, jag säger fortfarande Plattenstadion. Sundberg Lund. Du glömde bara om den 1992, ja, så det var ju den ungdom. Jag är gammal. Och Sundberg och Lund är här förstås med stenkoll lite på mobilen har Lund, för där kommer den svenska startelvan. Ska komma om några minuter bara. Ska vi kanske börja där då först och främst? Det finns ju en, tror vi, osäker position sen Bahoui tvingades bryta träningen skadad igår. Sundberg, vem tror du tar den platsen på den ena kanten som är till vänster? Ja du, jag hade ju uppgifter häromdagen på Tobias Hysén, men vad jag hörde igår kväll så var det inte bestämt fortfarande. Att det stod mellan Hysén och Erkan Sengin, och ja, vi får se. Sengin körde ju Aftonbladet stort på honom, drog ju avslöjade att han spelade väldigt tätt efter Bowies skada. Återstår att se om det är Sengin eller Hysén. Det ska bli lite intressant val. Känns som att Hussein är kanske ett lite offensivare val och Sengin lite mer defensiv. Vad tror ni det blir då i slutändan? Rättare sagt, vad tror ni Hamrén väljer ut efter hur han brukar agera i ett sånt här läge? Ja, det är väldigt, jag tycker det är ett väldigt svårt val, därför att han pratade själv om svårigheten att balansera laget. Han tog Tyskland som exempel där de skulle spela lite på resultat och stod 3-0 rätt tätt in i matchen. Så jag vet faktiskt inte riktigt. Skulle man tolka, kanske ändå Hysén har varit lite mer av en favorit än Sengin. Sengin har ju faktiskt aldrig startat en tävlingsmatch. Så att jag tror inte ens han knappt hoppat in eller gjort väldigt få inhopp i tävlingsmatch, för Hysén har ju använts betydligt flitigare. Ska man? Ja. Jag tycker det är en oväntad laguttagning ifall han spelar med Erkan, tycker jag också. Precis av de anledningarna som du säger, att Hysén har varit en större favorit hos honom under en längre tid. Så. Och att han alltid går tillbaka i sådana här lägen till, så att säga, säkra kort helt enkelt. Ja. Och det är jag sällan som har känt att. Det är ju så att Sverige spelar ju i ett nytt system, vad du så kallar 4-3-3 för ett nytt system. Det känns som att det är åtminstone är nytt enbart för det svenska landslaget. Vem tycker ni passar bäst i, vem är mest van vid att spela i det systemet? Som yttermittfältare, om vi nu väljer Hysén eller Erkan Sengin. Ja, egentligen är väl ingen av dem särskilt vana vid det systemet på det sättet. Hysén spelar ju mer, nu följer jag inte honom i Kina, men i Blåvitt så spelar han ju sällan så, och Sengin spelar ju inte heller så i Turkiet. Så att egentligen är väl ingen van, då är det ju mer än att man skulle hitta en annan lösning. Som heter Emil Forsberg, det är ju många som nämner honom, men det kanske skulle vara en större sensation än förstås än både Sengin och Hysén. Jag hade faktiskt föredragit att se honom från start. Om man jämför honom med Erkan Sengin och Tobias Hysén, så tror jag att Sverige på sikt hade tjänat med att spela honom från start idag, med tanke på att det är enklare att ta sig vidare till mästerskapen än vad det har varit tidigare. Så jag hade tyckt att Emil Forsberg hade varit ett bra val. Kan han ha hamnat lite så i skuggan efter, ska vi säga, det mera tveksamma och defensiva spelet mot Estland? Det var ju de här två tunnlarna och så där. Han blev utbytt i paus också, så jag vet inte om det var. Jag tänkte, kan det liksom ligga honom i fatet? Jag tror ändå inte att hans defensiv är så mycket sämre än vad Tobias Hysén är. Nej, men det var inte det jag frågade, om det var det som det kan ha spelat någon roll. Ja, kanske. Det är så svårt att säga. Men jag tycker ändå att han gjorde en bra halvlek mot Estland. Han gjorde en bra halvlek, men någonting, det är en del träningar vi inte ser. Uppenbarligen fastnade ju Hamrén för Bahoui på ett annat sätt än vad han fastnade på Forsberg. Och det kan ju vara flera saker som spelar roll där. För jag tycker också Forsberg gjorde det bra mot Estland, men kanske det med defensiven, att det krävs väldigt mycket att du både ska, Hamrén pratar om att de kanske mer ska spela 4-5-1 här. Ja. Mm. Men håller du inte med om det, att när han Forsberg har varit så bra som han har varit i Malmö, både i Allsvenskan och i Europa, vad ska han göra mer för att få spela nu om han, nej, men om jag ställs inne, mot Erkan? Jag är lite inne på din linje, att det kan, man kan mer ska se till vad han har gjort, inte minst i Champions League-kvalet för Forsberg. Sen är det ju klart, det är en helt ny grej att kastas ut här. Det är helt nytt för honom också, men det hade det ju varit för Bahoui också. Absolut. Jag har fastnat lite för att Hamrén väldigt mycket har pratat om det han hade sett under VM, att spelarna ska vara stora och fysiska och starka. Vilket ju Bahoui är i mycket större utsträckning än Forsberg till exempel. Och att han gillade den
den fysiska pekaren. Ja, han pekade på det att han hade talat med Forsberg redan i januari. Ja. Att han måste bli fysiskt starkare, måste liksom växa till sig och lägga på och ta för sig mer. Och det är kanske också det som talar emot en Helgota, som ju också är lite det man har klagat på honom i Tyskland, är ju att han är lite för fysiskt tam, lite för väger lite för lätt i duellerna. Och i Forsbergs fall så tror jag inte bara det handlar om att han väger här är startelvan, ja, Isaksson, Bengtsson, det blev sängen. Isaksson, Bengtsson, Granqvist, Antonsson, Martin Olsson, Sebastian Larsson, Kim Källström, Albin Ekdal, Jimmy Doma, Sengin och Ibrahimovic. Dock formerat som ett 4-3-2-1 uppställning med Ibrahimovic längst fram. Ja. Enligt då Team Swedens Twitterkonto. Vilket alltså innebär att Sverige spelar med Z längst fram, som någon lustigkurre framförde för mig igår. Och det är ju förstås intressant att Sverige då anfaller med Jimmy Durmaz på högerkanten, Zlatan Ibrahimovic i mitten och Erkan Sengin på vänsterkanten. Väldigt intressant på många sätt. Erkan Sengin som alltså gjorde en, tycker många, väldigt bra träningslandskamp mot Belgien, eller hur? Vi får inte glömma det. Det var ju den senaste landskampen innan den här lite sömniga matchen mot Estland. Okej, då undrar jag förstås vad ni tycker om denna startelva. Nej, men det är ju, förutom Sengin då som kommer in, så är det ju en rätt väntad startelva. Och kanske han väljer Sengin i det här fallet för att lite mer defensiv helt enkelt. Han är ju mer mittfältare än anfallare och har kanske lite mer att han tänker sig att även om man inte ska spela på resultat från start, så blir det ändå en tonvikt på defensiv med Sengin i startelvan. Det är ganska intressant att de har två vänsterfötter på högerkanten också, i Pierre Bengtsson och Jimmy Durmaz mot Österrikes skickliga kanter. Mm. Vi ska titta lite på Österrikes lag om en liten stund. Jag har ju tyckt hela tiden att oavsett om man har valt Hussein eller egentligen Forsberg Bahoui, så kan jag tycka att från början var den absolut största sensationen att den ändå gick på Bahoui som en startspelare, som är helt, helt ny i de här sammanhangen. Försvaret alltså, det blir samma som mot Estland, det är ju ingen överraskning egentligen. Ändringar är det då? Om du bortser från Bahoui som är skadad, är det någon ändring i laget? Från Estlands matchen. Ja, startelvan. Det är samma mittfältare och det är samma backlinje. Det är ny målvakt, ja. Och sen så är det nya, helt nya yttrar. Därför att han startade med Forsberg Bahoui. Och nu startar Durmaz och Sengin istället. Så det är ju de två skiftena som har skett. Mm. Och då är det alltså Durmaz som Bahoui är skadad, så det är Durmaz och Isaksson som kommer in, och det är ju inga sensationer. Och så Sengin då, ja, som Bahoui är skadad. Och där kan man ju säga att jag hade ju egentligen gillat att spela Toivonen som på en offensiv spets, som han gjorde i pausen. Jag vände två defensiva mittfältare och så Toivonen offensivt, men det kanske hade varit för offensivt för Hamrén i det här läget. Tittar vi på de österrikiska tidningarna, vilket vi har gjort här denna morgon, så eldar de på matchen är överraskande stor här i Österrike. Jag måste säga att jag pratade med en österrikisk kollega igår, Österrikes TV, som sa att då sa han, it's a massive match for Austria. Ja. Han har sagt den engelska termen. Ja, massive. Jag pratade engelska, men min tyska är tveksam. Och han pratade väldigt mycket om hur stor den här matchen är. Och det är ljudsålt och det kommer bli en superstämning. För jag frågar, är det skillnad på om det är fredagsmatch, om man vet att de kör lite glühwein, än en måndagsmatch? Absolut inte, den här matchen är så pass stor. Kan vara lite svårt att förstå kanske, men det handlar ju mycket om, som de skriver i tidningarna, om revanschen. Sverige var ju de som så att säga snodde platsen ifrån Österrike genom Zlatan Ibrahimovics sena mål. Och de känner ju att de har ett landslag som är på gång. Ja. Det var ju faktiskt så att Lars Lagerbäck var väldigt nära det här jobbet bredvid schweizaren Marcel Koller, som ska ta Österrike tillbaka. Han var ju oerhört nära då i den Sveriges VM-kvalgrupp, men de följer mot, det var ju Zlatan som avgjorde hela gruppen. Ja. På en fantastisk passning från Kim Källström. 85 minuter. Så de skriver till exempel Nachrichten här, så vill Österreichs team die Schweden revanche schaffen. Alltså så ska Österrikes lag skaffa sig revansch hos Sverige, eller hur? Ja, precis. De gör väldigt mycket på det österrikiska laget, vi kommer till det som sagt. Och det handlar om revansch på många olika sätt. Och det är också att Jimmy Durmaz igår gick ut och sa till svensk media att Österrikes försvar är både dåligt och odisciplinerat, och han sågade fullständigt, och det har man tagit fasta på här. Österreich är abfär, is langsam och undisciplinerat, så skriver de om Zlatan och Durmaz. Kör är inne på att ikväll ska Durmaz försvar. Ja, någonstans här har vi det också, att
Han, för att jag är lite osäker på hur den svenska lagledningen är. Vad de egentligen tyckte om domarens utspel. Han skruvade på sig Rynka Hamrén på presskonferensen efter när de hugg direkt gjorde de österrikiska journalisterna och undrade vad han tyckte, ifall han höll med Dormas i sitt uttalande, men inte riktigt. Jag gillar dock att Erik sa det är upp till Dormas att visa, men utmaningen för honom visar att han kan, att de är så jävla dåliga. Men det känns ju konstigt att först kommer Dormas ut och möter oss och säger att de är helt värdelösa, alla deras backar. Sen en och en halv timme senare så säger Erik Hamrén att Österrike är storfavoriter. Inte bara favoriter utan storfavoriter. Det funkar ju inte riktigt. Nej, men vi är ju inte överens om allt. Det mesta. Nej. Det ska man så är det. Så är det ju helt enkelt. Det var en väldigt välbesökt presskonferens igår, både när det gäller den som Hamrén gjorde tillsammans med Mikael Antonsson. Där kom Mikael Antonsson lite i skymundan. Han gjorde det som före detta Austria Wien-spelare, men det kändes som att det inte är som österrikiska journalisterna mindes hans tid i Austria. Och det var ju då Marcel Kahler tillsammans med Christian Fuchs, lagkaptenen från Schalke 04, som pratar mycket bra engelska. Ja. Och som satt på presskonferensen välbesökt. Ska vi titta på Österrikes lag? För det är ju relativt klart, det har varit klart ganska länge. Och Sundberg har ju legat... Han är lite österrikisk. Han har legat här nere i buskarna i flera veckor och har bevakat österrikiska träningarna. Och här är laget. Jag ska läsa upp det som det står här och så ska du få kommentera. Det de tror på, det är Almer i mål. Målvakten från Hannover som är... inte helt hundra. Och så då Jimmy Durmas favoritspelare i ett 4-2-3-1 som de spelar, va? Med Klein från Stuttgart till höger. Dragovic, ni vet den här jätten som tog ner Zlatan på Friends i en halvlek från Dynamo Kiev. Hinteregger som spelar i Salzburg, ni kan se honom i Champions League-kvalet. Och så då Fuchs från Schalke 04. Sen är det då två mittfältarna, Baumgartlinger. Kanske inte från Mainz. Alaba, givetvis. Bayern München-spelaren som är mittfältare här. Harnik från Stuttgart, Junusovic från Bremen, Arnautovic från Stoke City, Elmanders kompis och längst fram Janko som numera representerar FC Sydney. Han är väl en liten skräll då i startelvan eftersom han har gått till Sydney som du säger. Ja. Vad säger du, är det det här laget vi tror att det blir? Den enda positionen som känns lite öppen är den bredvid Alaba där de har Baumgartlinger där. Förbundskapten gillar Ilsanker som spelar Red Bull Salzburg. Han har spelat de två senaste matcherna, så det står väl mellan Ilsanker och Baumgartlinger, men det blir säkert Baumgartlinger kan jag tänka mig. Och det här är ju ett lag som att i stora delar har så att säga, spelat in och använt sig av väldigt, väldigt, väldigt samma spelare under en ganska lång period under kvällen. Absolut, framförallt de offensiva spelarna som är medgångsspelare lite grann och väldigt bra här hemma på hemmaplan när de har trycket med sig. Och framförallt på kanterna är Harnik och Arnautovic duktiga. Intressant också att Kolla väljer en annan uppladdning än Hamrén. Hamrén, så många förbundskapten klagar ju på att det blir färre och färre träningsmatcher. Man har ju dragit in den i augusti och då valde ju ändå Österrike att bara träna och träna taktiskt och inte spela match. Medan i Sverige spelar en match och tycker att det är bättre för att man sätter mer taktik när man spelar mot riktigt motstånd. Det kan ju vara lite svårt att förklara för de som inte har varit här vad det är för typ av stämning som liksom målas upp här på Ernst Happel. Jag har varit här flera gånger och sett Sverige spela, åtminstone två gånger. Vi var ju under EM i Österrike också, då gick det inte så himla bra för Österrike. Men de spelar ju hemma matcher och det var bra tryck. Alltså det är ju en klart specifik stämning. Och Reine Almqvist som är Österrike-coach, Österrikes spion ska jag säga, och som har varit i Wien oftare än hemma tror jag. Han är väl aldrig hemma egentligen. Han är ute och åker. Berättade också om det här som du var inne på. Att de lyfts väldigt mycket av publiken när det väl är framgång och då kan de gå framåt och då kan det eldas på. Detta är såklart någonting som Erik Hamrén känner till förstås. Han fattar ju att här handlar det väl om att köra safety first. Utgår ifrån, jag vet inte vad ni tror. Ja, jag tror också det, och det är så många spelare pratar om att de tycker det är kul att spela en sån här match. Mycket roligare än 15 000 på Friends där man hör vad folk snackar om på läktaren och detta trycket. Sen är det ju, de har ju någon jävla anläggning också så att de liksom förstärker. Bra högtalare. Ja, bra högtalare, så de liksom förstärker ju trycket och sen så då har de ju delat ut flaggor på hela arenan så blir ju liksom ett... Nej, de piskar upp det enormt, så det är ju lite häftigt, men lite konstruerat också. Det blir din ta oss här alltså. Den tar oss här vi ner den idag, ja. Ja, det där. Nej, men det blir första gången helt enkelt. Till och med de fattar vad du sa. Ja, men det blir första gången i Wien. Det är klart för fan.
är lugn. Mm. Det gläder mig att du får vara med om detta. Och vi ska då återupprepa den svenska startelvan mot Österrike ikväll. Kick-off klockan 20.45. Matchen sänds ju, som ni kanske känner till, på en annan kanal. Mm. Men med välkända ansikten. Mm. Ja, det är idel TV4-folk. Mm. Utom bank. Ja, han är ju halv TV4. Det är lite TV4, ja, helt enkelt, kan man säga. Det är lite TV4, trots att det är på en annan kanal. Ja, TV4 Lite. TV4 Lite, ja. Den svenska starten är alltså Isaksson i mål till höger. Som högerback spelar. Pierre Bengtsson, Granqvist, Micke Antonsson, Martin Olsson och sen så då tre mittfältare med Sebastian Larsson till höger, Kim Källström centralt och Albin Ekdal till vänster. Och sen så, som det är formerat enligt förbundets Twitterkanal, så är det två mittfältare framför, eller två yttra framför där, och det är Jimmy Domas till höger och Erkan Sengen till vänster, och så längst fram Zlatan Ibrahimovic. Så att det är inte någon 4-3-3, enligt deras titel. Nej, det är 4-5-1 kommer det säkert att bli, helt enkelt. Vi som har varit här har inte bara skålat de österrikiska tidningarna, som är väldigt speciellt format förresten, det är nästan lite A4-format. Lite ihoptryckt A4-format. Vi har även läst, och jag har åtminstone läst en hel del svenska krönikörer hemifrån. Och där är det samstämmigt att, vilket jag kan tycka är lite överraskande, av att det här är så otroligt viktigt för Sverige att göra ett bra resultat här. Jag tycker inte riktigt det. Det är klart att det är viktigt att det ska gå bra, men vi kan ju klara oss vidare ganska lätt ändå. Och vi förlorar ju här senast för 2 år sedan, trots allt till ett kval. Ja, det är så förlåtande som det här EM-kvalet är, så kan man snubbla både en och två gånger och ändå ta sig till en tredje plats och ta sig till playoff. Jag tror det är viktigare för Erik Hamrén än för landslagets chanser. För att det känns som att han är ute lite på lånad tid, och skulle det börja gå knackigt i höst, så tror jag att det är det som kommer ta emot. Det är jobbigare för honom än vad det är för landslagets EM-chans. Tror ni det har spelat in, vilket många är inne och nämner här i sina krönikor och texter, det som var Hamréns extraknäck i somras när han var väldigt kritiserad, alltså, vad heter det, expert på i Sveriges Televisionen och VM. Och de här bilderna till exempel på Gotland och annat, tror du det liksom spelar in i den stora bilden av vad folk liksom tycker och tänker om Erik Hamrén? Givetvis. Mera nu än tidigare, menar jag. Ja, det är ju inte han någon fördel i alla fall, gör det inte så klart. Och det är klart att börjar folket vända sig mot och ifrågasätta, och då kan det gå fort. Jag har inte själv sett Erik eftersom jag var i Brasilien, så jag vet ju inte, men det är klart att det blir en mer negativ bild. Jag tror att man kan ju rasera någonting om man inte lyckas få fram sina visioner i TV inför stor publik. Så kanske folk börjar undra, kan han ens föra fram det till spelarna? Klart att det fanns en risk att vara med i SVT. För man känner också av den halvelektriska stämningen som är mellan Hamrén och oss i packet på presskonferensen. Ja, men det känns som att det är lite småirriterat liksom från bägge håll. Och jag tror också att han känner att han inte liksom har media bakom sig på något vis. Så att det är väldigt känsligt. Så att ska vi då kunna konstatera att den här matchen är kanske mycket viktigare för Erik Hamrén än för det svenska landslaget i det där EM-kvalet, eller? Ja, absolut. Absolut är det så. Intressant ska det bli i varje fall när det väl smäller ikväll. Österrikarna vill ha revansch, och vi ska väl sätta dem på plats nu, kaxiga som de är. Men vi ska ändå göra som vi brukar göra, i varje fall Olof Jahr. Nu inviger vi även Summa i den traditionen när vi är här i Österrike. Vi ska nämligen ladda upp med vad som Schwedenbomber, de heter så. Det som vi i Skåne kallar för gräddbullar. Ja. Jag vet inte vad man säger på västkusten om de här. Va? Schwedenbomber. Det heter Schwedenbomber, det är fint. Det heter Schwedenbomber. Det är fina grejer. De är inte nyttiga, så att jag fejkar detta. Nej, nu får du trycka i sig. In med den i skägget bara. Vi ses och hörs lite senare. Men fotbollen har de tur på. Detta är Österrikes team. Och missa inte matchen ikväll på TV4 Light. Hej. Schwedenbomber. Vad fint.